Och jag ska i C sen då slutligen beräkna med vilken hastighet ökar folkmängden år 2018. Så jag tittar på år 2018. Och vad betyder det? Jo, jag började vid 2013. Sen fick jag då 2014, 2015, 2016, 2017 och 2018. Det är ett år dit. Det är två år till 2015. Det är tre år till 2016. Det är fyra år till 2017. Och det är då slutligen fem år till 2018. Alltså betyder det att x ska vara 5 här i det här fallet. För det är viktigt. Jag måste veta vad x ska vara, antalet år efter 2013. För det är ju det värdet som ska in i derivatans funktion. För derivatans funktion beskriver ju hur den här befolkningen förändras med avseende på tiden, alltså med avseende på år. Så det är alltså befolkningsutveckling i antal stycken per år då. Så jag ska räkna y prim 5. Så får jag 0,64 e 0,02 och istället för x så sätter jag in en femma. 0,02 multiplicerat med 5, det blir 0,1 här. Så vi slår lite grann på räknaren, 0,64 och så sen har vi e upphöjt till, ja vi kan skriva det där ändå, men vi visste vad 0,02 multiplicerat med 5 är. Så får jag det till det där, så det där blir ungefär då samma som 0,7073 som är ungefär detsamma som 0,7, vi kan skriva 0,707 miljoner per år. Så svar befolkningen ökar med 0,707 0,707 miljoner per år 2018.